Morgens och välkomna med tillbaka till Sjösvin. Det här kommer att bli det sista avsnittet för den här säsongen. Till näst så är det inget annat än Funrun att se fram emot. Med oss idag så har vi någon annan också som ser fram emot Funrun och som har förberett sig en hel del inför det här kommande evenemanget. Ni kanske känner igen honom. Kom med, får vi se. Men vänt, vart är du med i Funrun redan? Men skulle vi låtsas att det här filmat före Funrun? No, jo, men jag tänker att om han var med där så då är ju båten sjösatt redan och ingen är väl här då egentligen. Nå jo. Morjens, Artur! Morjens! Det var ett tag sen. Jo, det var en stund sen. Förra året träffades vi i hallen, då som vi filmade in det här första avsnittet av Sjösvin. Jo, det stämmer. Ganska länge sen. Nu är det, men nu har tiden gått bara. Jo. Man tänker, det är nästan ett år sen. Vits, ja det är nog. Men hej, då fick vi bekanta oss med ditt båtprojekt. Men skulle du ännu vilja lite påminna oss att vad är det som du har här bakom dig? Jo, no, det är då en Dontzi ZX26. Fot lång då, från 99 med 540 big block. Som senast när vi såg hade lite ventilsallad, men det är ju nog donat på vintern och sånt. Lämna en 650 hästar så där grovt sagt i dynan. Men hur känns det nu när du har båten i skick? No, alltså nu är det skönt. Ja. Nu är det alltid den där filisen när man slipper ut när man har donat, så nu är det ingenting slår det. Jag kan förstå. Men berätt lite mera, vilka alla förbättringar har du gjort nu? För jag minns att det var ganska mycket, du nämnde den ventilsalladen, men sen har du en massa annat också som du tänkt förbättra. Jo, nu har blivit, jag just byggt om hela instrumentpanelen då, och solbädden var sprucken så den är omsydd. Och sen så har jag byggt lite ljudsystem i den och allt sånt vad man nu har hittat på. Har du vänt något hinder här nu liksom, eller har allt gått enligt plan? Förbättringarna? Nej, inte går det nog aldrig så som man tänker sig att... Att det var nog, det for ganska snabbt där en lyftare när vi hade sjösatt direkt första gången och så måste man byta den och sen efter det så körde man en halvtimme så exploderade ett drev. Det är en sån här små fin justering jag har varit här längs med vägen, men nu har det nog fungerat ganska felfritt så att säga. No, minst sagt små justeringar, ja. Det låter nog som en omfattande process här liksom i mina öron, men hur mycket tid tror du att du skulle uppskatta att det har farit i allt det här? Ja. Det är nog svårt att säga. Att så här den vintern så var jag ungefär en gång i veckan kanske en sån där full arbetsdag och dona. Men sen när sommaren började närma sig så blev det nog bara mer och mer sena kvällar och nätter och allt sånt. Och där är den? Där är den nu. Ska vi få på en liten åktur? Absolut. Lilla, då får vi. Det var ju häftigt. Ja, det var riktigt kul. Tanken var ju nog då tidigare att det där, vi skulle ha varit med i sjösättningen, men att det var ganska snabbt. Jo, no, det var ju sen. Det blev ju liksom lite brått. Så som det nog alltid är med de här grejerna och sommaren börjar närma sig. Så det var lite hastigt och lustigt att sjösätta bara sen. Ja. En fredag i början på Djurön. Men... Just det. Ja, du hann ju vara med i, vad heter det, i Funrun redan, så vad tyckte du om det? Jo, alltså nu var det överlägset bästa evenemanget. Igen en gång och jäkligt fint ordnat hela dagen.
Du har hunnit med några andra evenemang och kanske här under sommaren? Jo, no, där var ju veckan före Fanran så var det ju Saaristo Pokerran. Så det körde ju då helt. Allt fungerar utan små justeringar och det var en riktigt cool helg idé. Och sen här nyligen så körde vi då Njord Go Fast och sen Pokerran Åland. Det var riktigt häftigt att få någon gång köra på riktigt öppet hav. Och... Mm. Säkert, jo. Så nu är det bara till tuta att köra eller dunka att köra, så att säga. Jo, hoppeligen så håller det ihop resten av sommaren. Prima. Hej, tusen tack. Tack. Det här var häftigt. Kyllä. Ha det bra. Detsamma. Vi hörs. Moi. Morgens. Nåja, i första avsnittet av VPC:s miniserie Sjösvin så träffar vi Arthur med hans båtprojekt. Och idag så har vi fått se hur det blev sen när det blev färdigt. Och det blev ju hur bra som helst. Men här emellan så har vi fått se en hel del annat också. Vi har fått bekanta oss med Dennis Westerholm, en av våra medlemmar i EPC som ligger bakom Argocat 23-designen och som har tävlat också en hel del. Styrelsen för EPC, var vi fick träffa killarna bakom föreningen och Fanran. Där förklarades lite historia om hur EPC grundades och även hur det sköts om idag. VD Steelworks lärde vi oss om allt från specialdelar till förständiga båtar som kan tillverkas då Ville och Daniel visade upp deras snygga metallverkstad. Rotaway. Vi tog oss en flygtur med helikopter tillsammans med Ron. Då förklarade han även hur han fått gått iväga från att drömma om att bli en pilot till att faktiskt ta det stegen i livet för att göra det till verklighet. Så träffar vi Victoria och Fredde på Premarin, stället som sköter det mesta. Allt från båtförsäljning och förvaring, hamn, affär och restaurang för att nämna en del. Och Premarin var ju också huvudsponsor i år till Fanran. Men hej, nu är det er tur att säga ert. Vad tyckte ni om Sjösvin? Har ni haft det kul? Har ni kanske lärt er någonting under den här serien? Och vill ni se mer sånt här i framtiden? Berätta gärna genom att till exempel kommentera under den här videon. Och så kommer vi att ha röstningar på Instagram. Så följ EPC på Instagram så där kommer det mera. Kanske det blir en säsong till. Om inte annat så hoppas jag att vi ses något tag. För sista gången den här säsongen, jag är Tony Lindholm. Morjens! Hej då!